lite. Jag kommer ihåg. Det är någonting som har kommit senast då. De har blivit så billiga vinkarna nu. Ja. Jag har ju priset på. Ja. Oj ja, det känner jag. Jag tar den bakom. Thank you.
Den ligger mot kardan, det är det som låter. Vad sa du? Hela avgassystemet ligger mot kardan och bakaxeln nu.